Jo, men det som händer är ju att alla pratar om att jag ska tillbaks. Liksom. Mm. Ja, men du är snart tillbaks till jobbet och vi ska se till att du kommer tillbaka. Och... Mm. Vadå tillbaka? Liksom? Jag blev ju utbränd. Mm. Jag ska inte tillbaka. Jag måste ju förändra det här. Vad var det för typ av jobb du hade? Då jobbade jag på ett boende för ungdomar med autism. Mm. Och så kom det in dubbel- eller trippeldiagnos. Och det hade vi absolut inte kapacitet eller plats för. Mm. Och då gick det på medarbetarna, däribland mig. Och så hamnade jag i min första utbrändhet. Men då tyckte jag ju att det var mitt fel. Mm. Det var jag som var dålig. Jag ville inte berätta för någon. För det första så skämdes jag jättemycket. Mm. Alltså det var så otroligt skamfullt att hamna i... Då var jag var 27 liksom. Mm. Gud, jag är inte ens 30 och jag har hamnat i utbrändhet liksom. Mm. Vad hade det för konkreta former? Alltså jag vaknade och låg i sängen och orkade inte röra kroppen. Mm. Vet, så där, man kanske sträcker på sig eller rör fingrarna. Jag orkade inte det. Utan jag låg i sängen säkert 2-3 timmar innan jag kunde röra kroppen. Jag har funderat jättemycket på det här, men varför är vi så många som hamnar i utmattning? Vi träffar jättemånga. Och vi pratar om vår situation och vi delar våra berättelser med varandra. Liksom. Mm. Alltså de här förväntningarna som är ganska osynliga. Mm. I kombination med att tänka också att vi får ett samhälle som är mer byråkratiskt. Som liksom... Om man lite grann tappar jordförankringen. Vad är det för liv vi lever? Vet vi? Många vet inte var maten kommer ifrån. Eller alla de här checkboxarna. Som också går in i status, liksom. Också, där boendet också går in. Vilket typ av boende man ska ha, vad det är man ska sträva efter. Också det här att betala så mycket pengar för ett boende. Mm. Jag har aldrig tjänat speciellt mycket pengar. Ska jag lägga nästan allt på att bo? Mm. Så du har det här jobbet och det blir för mycket och du blir... sjukskriven och du har din lägenhet. Men hur fyll i pusselbitarna så att vi hamnar från den lägenheten och den utbränningen till det här fina huset som vi sitter inne på. Då började jag fundera på, men vad var det som hjälpte mig när jag mådde som allra sämst? Men det var ju hantverk och konst. Även om det var pärlplattor, för att jag orkade inte, min hjärna klarade inte av mer just då. Mm. Så orkade jag ändå det. Och då började jag leta efter folkhögskolor och någon konst- och hantverkslinje. Mm. Och det var väl någonstans där... Alltså jag kan inte minnas någon sån här första blick för ett tiny house. När upptäckte jag det för första gången? Jag har inget sånt ögonblick. Men däremot så kom jag väl in... Det kom väl in mer i mitt medvetande för att jag befann mig i trakter där det var mer vanligt att det fanns folk som bodde i vagn eller tiny house eller också jurta. Och så var det liksom en vän i min klass då, som lite så här med sina iviga gester som en, du kan ställa en vagn hos mig i min trädgård liksom. Mm. När jag började prata om att jag behöver bo på ett annat sätt. Och då bara... klickar in. Okej, men då bygger jag tiny house. Så du har byggt det här själv? Som det här sitter har jag byggt. Nu. Ja, det har jag byggt helt själv. Jag tänkte vi skulle, om du vill visa runt lite och sådär. Absolut. Men vi kan väl börja här i vardagsrummet då? Jag tänker att jag har massa olika rum, fast allt är
Så det här är faktiskt en gästsäng. Man kan dra ut här liksom. Och så flyttar man ner madrasserna så blir det en 1,20-säng. Så där uppe sover jag. Så det här är min trapp upp. Yeah. Som också är min bokhylla. Yeah. Så då kommer man upp här. Hej hunden. Man sover här. Mm. Lite extra förvaring om man behöver. Finns. Här kan man fälla upp. Och sen en extra pall då. Man kan sitta på. Eller så kan man sitta här. Som också är stolshöjd. Om man har en liten rumpa får man plats här. Kylskåp, frys, liten. Så kök med gasspis. Här under är sortering och sen även en dammsugare. Här i hallen då och så toan är här bak. Och då är det komposttoa liksom. Sen får man ju strö då. Ja. Så det här är en liten burk där. Ja. Hälla vatten, tvättar. Det är också jättepraktiskt liksom. Du behöver inte ha kom inte ut några luckor utan. Nej. Nu har du den här utrymmet är ju liksom fritt. Mm. Det är sånt gillar jag. Här uppe förvaringsloft. Nu lägger bäddmadrassen till gästsängen där. Mm. Till exempel. Det var jättebra att kunna ha om en tält och sovsäck och ja, vad man nu har. Du har så vackra fönster också. Ja. Fönstren är begagnade. Mm. Så när det var något av det första jag köpte. Mm. Och sen när jag visste vilka fönster jag hade fått tag på så ritade jag och placerade ut dem. Jag trodde nog att det skulle vara mycket jobbigare att hämta in vatten och ved och värma upp. Mm. Man kan tänka, gud vad jobbigt och det tar massa tid sådär. Men jag upplever att det ger tid. Mm. Jag har liksom plats i huvudet för mina tankar. Inte någon input jag har fått. Mm. För det är så lätt att bli matad hela tiden. Just det. Och jag är ju jättenöjd när jag har hämtat vatten. Mm. Alltså det är ju det vattnet är ju det bästa liksom. Mm. Och speciellt om man har hämtat innan det andra tog slut. Då känner jag mig så stolt och nöjd. Det är ju det bästa vattnet. Mm. Och de känslorna får man ju inte om allting är serverat. Om allting är bekvämt. Mm. Så blir det heller inte värdefullt och det blir ingen. Jag vet inte om det blir som en likgiltighet inför det nästan. För att det är alltid där. Kräver ingenting av mig. Men det finns någonting med att det är liksom nerskalat. Vilket gör att de här kraven som kan upplevas som man ska sträva utåt hela tiden. Mm. Men de behöver jag inte förhålla mig till för att det går inte in mer saker. Att känna att men det här räcker. Det går bra. Det går bra att klara sig på 11 kvadrat. Hey everybody, thank you for watching. And now I just need you to do one thing. See the thing here? Yeah, that's the one. Go ahead. Yeah.